Lyssna inte på mig. Inte på dig? Ja, sådär. Perfekt. Titta, om du sitter där, Mats sitter inte, vet du. Mats. Frågan är om det blir väldigt bright. Jag tycker det blir jävligt bra så här. Ja, jag tror det. Då kör vi. Är det där bra, så då? Ja, perfekt. Perfekt. Ja, vi kör då. Borås. Vi talar kort i Borås. Nej, men... Borås är det. Hej, hej Borås. Hur mås det? Ja, nu sitter vi här i mellanakten, jag och Mats Björke, och tar igen oss med en Fanta. Ja, det får räcka för mig nu för tiden. Och tänker på hur roligt det ska bli att komma till Borås imorgon. Det här, nu är vi i Lund idag. Stackars lundensare, jag är inte särskilt uppmärksam på dem, utan jag satt och talade inne på scenen där. Jag är så glad att få komma till Borås imorgon. Och det är jag verkligen av hela mitt hjärta. Och därför hoppas jag att ni kommer mangrant och så ska vi ha riktigt kul tillsammans. Och vem vet, vi kanske har en efterfest efter. Vem vet. Hej då.